Är den här avstängd eller? Nej. Den kanske är våningsvis som kommer hitta här och där uppe. Och längst upp så står KB. Ska jag öppna dörren? Jag har saker i den här handen. Nu rör den sig i alla fall. Tvåan. Håll i tvåan så stängs dörren. Ja. Håll in den 5 sekunder. Nu. Sådär. Så skippar den alla. Det får vi hoppas. Det var morgningar tidigare va? Alltså det är fortfarande men som man kunde gå på. Jag tror det var någon kontorslokal där. Jaha. Försök igen. Vitt av en dörr öppnade ganska nyligen. Ska vi ner igen nu? Ja, jag kan gå ner. Ska vi göra det? Jag står här. Ska vi vänta här om du vill ha det? Ja, visst. Ja, där står det också, man kan stänga, alltså att man ska hålla den 5 sekunder. Där uppe har du. Information. Direkt nummer och sådär. 22676. Ja. Det är något tillverksnummer också, 153044. Men... Jag tror att min får bli van. Ja.